Det går att dela upp Sveriges historia mellan 1500-talet och 1800-talet i fyra tidsepoker. Det här är den fjärde av dem, den gustavianska tiden. Det som är spännande med den gustavianska tiden är den här rörelsen med att fler vill vara med i politiken samtidigt som vi har en regim i Sverige som går ju helt tvärs emot. Så det där liksom skavet tycker jag är intressant. Den gustavianska tiden utspelar sig mellan två kupper. Gustav den tredje statskupp där han ökar kungamakten och kuppen mot hans son Gustav den fjärde Adolf som tvingas från tronen. Det är en förhållandevis kort period i svensk historia, inte ens 40 år, och innehåller alltså bara regenter som heter Gustav. Men vad hände mer under den gustavianska tiden? Och hur var livet i de framväxande städerna? Det här är en belava, en stridsklubba i silver. När Gustav den tredje 1772, efter hans statskupp, genomdriver sin regeringsform, då tar han fram den här och dunkar den i bordet för att få begära ordet. Det finns ganska mycket bucklor och sprickor i den här klubban. Och det finns ju alla anledningar att tro att de kan ha uppkommit just i de här sammanhangen. Den här stiliga bulavan kan ses som en symbol för skiftet mellan frihetstiden och den gustavianska tiden. Genom Gustav den tredje statskupp, som trots bucklorna i klubban var helt oblodig, tvingas riksdagen att gå med på en ny regeringsform. Nu är det slut på Sveriges demokratiska experiment där landet styrdes av riksdagen och rådet. Det handlar ju lite grann om en motreaktion mot det som Gustav den tredje och hans anhängare menar var dåligt med frihetstiden. För på samma sätt som frihetstiden uppstod som en reaktion på krigen och kungarna under stormaktstiden sker nu en reaktion till. Det här händer i ett Sverige som rent geografiskt börjar likna dagens, men med den stora skillnaden att det väldiga området Finland i öster också hörde till. Där bor en fjärdedel av dåtidens svenska invånare. Annars är Sverige ett land där de flesta fortfarande bor på landsbygden och är bönder. Men städer börjar växa fram. Vid den här tiden bor ungefär 70 000 människor i huvudstaden Stockholm. Och det är också där som statskuppen som påbörjar den gustavianska tiden sker, år 1772. Gustav den tredje hade vid det här laget bara varit kung i 1,5 år. Och han hade kunnat välja att behålla den tillbakadragna roll som hans far och även kungen innan honom haft. Men han väljer något annat. Gustav den tredje statskupp var både väl förberedd och, skulle jag säga, i breda kretsar också ganska förväntad. Mot slutet av frihetstiden så hade det skett en väldigt snabb radikalisering av det politiska klimatet i Sverige. Stora delar av befolkningen är trötta på käbblet mellan dåtidens politiska grupperingar, hattarna och mössorna, och vill ha förändring. Flera stånd tror också att en starkare kungamakt ska hjälpa just dem. Bönderna hoppas att kungen ska minska adens makt, medan adeln tror att kungen ska skydda deras privilegier. En augustidag sätts planerna i verket. Gustav den tredje lyckas med hjälp av vaktparadens officerare låsa in regeringen och tvinga dem att gå med på en ny regeringsform. Det var då han använde bulavan vi såg i början. Här ser vi Gustav den tredje uppklädd i den så kallade kuppmakaruniformen. Runt hans vänsterarm ser vi en vit bindel, symbolen för dem som sympatiserar med kuppen, eller revolutionen som kungen själv ville kalla den. Finns det ju också väldigt mycket tecken som tyder på att det var ganska populärt. Folk firade på krogar och vinkällare liksom, på kvällen efteråt. Att skönt, nu var det här över. Nu har vi den nya unga kungen. Det sjungs en nykomponerad sång. Gustav skål av Carl Michael Bellman. Där beskrivs Gustav den tredje med orden den bästa kung som Norden äger. Kungen själv anser att han har räddat Sverige från en inre splittring och ska ha sagt det enda som hattar och mössor varit eniga om var att sönderslita riket. Nu ska landet styras med hans fasta hand och det politiska livet i Sverige förändras snabbt. Gustav den tredje förbjuder de två partierna. Orden hattar och mössor får inte ens användas längre. Riksdagen har inte förlorat all sin makt, men kungen bestämmer att den gott kan vänta i 6 år innan den sammankallas igen. Det här sker samtidigt som idéströmningen upplysningen växer sig stark över hela Europa. Där hyllas tankar om mänskliga rättigheter och jämlikhet. Gustav den tredje säger sig gilla upplysningen.
Detta trots att han just i princip avskaffat demokratin. Han ser sig själv som en upplyst despot. Då handlar det ju lite grann om att ta de här upplysningsidealen och men liksom råka glömma bort den här jämlikhetssträvanden som somliga tycker ska ingå i dem och vara despot, alltså enväldig. Men genomföra reformer som befordrar liksom människors väl i allmänhet. En diktator som vill folket gott helt enkelt. Gustav III genomför väldigt populära reformer. Han styr upp ekonomin, förbjuder tortyr och tar bort dödsstraff på ett flertal brott. Han tillåter också judar och katoliker att bo i Sverige, men utan att för den delen riktigt tillåta religionsfrihet. Svenska kyrkan är kyrkan för svenskar. Punkt och slut. Det är inte en diskussion. Konverterar man och är infödd svensk så får man lämna landet. Men å andra sidan har kungen ett egen intresse i att det kommer invandrare från andra länder och jobbar i branscher som många inte vill jobba i. Bland annat guldsmederi och annat. Han ger först judar och sen katoliker möjlighet att komma till Sverige, utöva sin tro i utbyte mot att de följer vissa regler. De får inte gifta sig med människor utanför sin egen trosgemenskap. De får inte locka över svenskfödda till sin religion. Men de får fortfarande en begränsad religionsfrihet. Gustav III är i sättet han styr Sverige inspirerad av ett annat land, Frankrike. Gustav III:s lockelse till Frankrike är inte egentligen annorlunda än någon annans. Frankrike dominerar det europeiska kulturlivet egentligen mer än någon annan kultur har dominerat i Europa. Jag skulle säga att det överträffar så att säga den dagens amerikanisering och annat sånt. Det är också av Frankrike Sverige införskaffar en koloni, en ö i Västindien. Kungen döper huvudstaden efter sig själv, Gustavia. Gustav III:s plan med Sankt Bartolomé är att Sverige ska bli ett nav i den här västindiska slavhandeln. Och Gustav III ser ju helt plötsligt hur det då finns inkomster att tjäna på den här handeln då. En smutsig handel som man inte har sysslat med tidigare. Den franska påverkan är också ytterst påtaglig i det svenska hovlivet. Allt hovet gör blir ett spektakel och Gustav III bjuder in människor som får äran att se på både när han äter och klär på sig. Han har också en bestämd idé om hur folk ska klä sig. Här ser vi axelklaffarna som är fodrade med rött siden på insidan så att det tittar ut här. Couleur de feu som man kallar det för. Det här är två delar från den nationella dräkten som Gustav III införde 1778. Hans vision var att införa en nationell dräkt. Han ville kläda hela svenska folket. Ett folk, en dräkt var mottot. På den här tavlan ser vi den nationella dräkten in action under en av kungens offentliga bespisningar. Gustav III är supersäker på hur han ska underhålla vid hovet, men inte lika säker på hur han ska underhålla sin fru. Gustav III och Sofia Magdalena kommer väl aldrig särskilt bra överens. Det dröjer ganska lång tid innan de också då får gemensamma barn. Och det här beror nog på ett ointresse från i första hand kungens sida. Hans stora intresse är däremot det som kallas de sköna konsterna. Han inrättar akademier och det är nu det börjar komma svensk litteratur på riktigt. Men det är kanske inte kulturpolitik som riktigt når ut i de breda folklagren. Sättet som vanligt folk märkte av Gustav III:s kulturpolitik var väl att de kunde se, kolla där borta, nu är det opera. Det var ju inte en folklig teater eller musikkultur som befordrades, utan en elitkultur. Om Gustav III står för det högstämda så finns det en annan person som kan berätta om hur livet ser ut för vanliga människor. Ni vet han som skrev hyllningsvisan som var populär vid statskuppen, Carl Michael Bellman. Bellman blev så stor för att han blandar högt och lågt. Han kan fånga upp hur människor låter, hur människor talar. Det gör ju också att vi hör 1700-talets svenska, vi hör 1700-talets människor. Carl Michael Bellman växer upp i det här huset i Stockholm och redan som ung visar han en begåvning för litteratur och skrivande. Men det som kanske är mest remarkabelt och allra viktigast är när han började skriva Fredmans epistlar. Förmodligen visste inte Bellman då, denna marsdag 1770, att han skulle skriva fler epistlar. Han hade fått idén, man skulle göra en sorts bibelparodi. Sen bara de här sprutar ur Bellman. Inom ett par år har han skrivit 50 stycken. Han bygger upp en egen värld i epistlarna. Men det riktiga Stockholm, som finns där i epistlarna, hur ser det ut?
Bellman Stockholm var ju mycket mindre än dagens stad. Ungefär 72 000 invånare och mycket mindre yta. Man pratar om staden och då menar man Gamla stan. Det är också en blandad stad. Ofta bodde fattiga människor och rika människor i samma kvarter, så det var liksom inte så att det fanns de fina delarna och de mindre fina. Och det fanns enormt mycket krogar i Stockholm. Man hade väldigt sällan kök i sina bostäder. Man gick och hämtade, alltså take away är ingen ny uppfinning. Man gick dit med en liten hink och så hämtade man mat, så bar man hem den och åt den hemma. Bellman själv är son till en tjänsteman och en prästdotter. Men i det blandade Stockholm finns det gott om personer från andra samhälls- och yrkesgrupper han kan studera. Och det är ofta de vi möter i hans berättelser. Jag ska läsa Fredmans epistel nummer 33. Vad sistas? Ge rum vid råda trappan. Undan bilfilare, skoputsare, tullsnokar och matroser. Hurra! Lägg till skärten på ölkannan. Trumf i bordet. Tigkärring. Svavelsticker här. 6 knippor för en vitten. Trumf i bordet. Så här kunde det alltså låta i Stockholms hamn. Och den här biten av Fremans epistel nummer 33 ska ju alltså talas. Trots att han skildrar hamnen och fattiga människor har Bellman själv en nära relation till kungen. Man brukar ju nästan alltid associera Bellman med Gustav III. Han kan ses som en sorts hovpoet. Han stod kungen nära. Men alla står inte kungen nära. Och han är en regent som både drar till sig och stöter ifrån sig människor. Missnöjet med Gustav III finns liksom som en underström ganska länge. Man kan se det till exempel i smädeskrifter. Som satirbilder som dessa, som kan publiceras tack vare tryckfrihetsförordningen som infördes under frihetstiden. Gustav III försöker nu stävja motståndet på enklast möjliga sätt. Han förbjuder helt enkelt all kritik mot kungamakten. Och han har ytterligare en idé om hur han ska få folket att sluta upp bakom sin kung. Genom ett krig. Och mot vilka? Jo, superfienden Ryssland. Han har den här tanken om att återställa det här gamla stormaktsväldet. Han har från tidigare år bestämt sig att han ska ut och kriga. Problemet är bara att kungen inte kan förklara krig hur som helst. För att starta ett krig måste det röstas igenom i riksdagen, såvida Sverige inte blir anfallet först. Och riksdagen är inte alls pepp på krig. Så Gustav III, den lurifaxen, låter en grupp egna soldater utklädda till ryssar fejka en attack mot Sverige. Och så kan kriget dra igång. Den svenska flottan ger sig av över Östersjön. Men kriget går inte som tänkt, utan Sverige förlorar och tvingas tillbaka. Och detta som var tänkt att öka kungens popularitet ger motsatt effekt. Redan under det misslyckade kriget sker det ett uppror bland officerare och delar av krigsmakten. Men det slår Gustav III ner och på riksdagens möte efter krigsslutet gör han ytterligare en kupp och blir i princip enväldig. Han är nu som regenterna under stormaktstiden och behöver bara lyssna på sig själv. Nästan alla demokratiska idéer är borta och i stora delar av allmänhetens ögon var han nu att betrakta som en tyrann. I det här huset träffas en skara adelsmän vid slutet av 1700-talet. De äter en middag, pratar och kommer till ett beslut. De tänker mörda kungen. Planerna sätts i verket under en maskeradbal på Operan i Stockholm. Får man skjuta på en maskerad? Bakom masken gömmer sig den 29-åriga före detta kaptenen Jakob Johan Ankarström. Trots sin militära bakgrund lyckas han inte träffa några vitala organ. Vidare heliga makter, vad har hänt? Ingenting. Jag har inte alls ont. Ja, lite ont gjorde det nog. Men hade det hänt idag så hade nog kungen kunnat lämna sjukhuset efter en kortare tid. Men det här hände inte idag, utan för 200 år sedan. Så 13 dagar efter skottet dör Gustav III. Det äger ju rum parallellt med franska revolutionen. Och det är lätt att se det liksom i det ljuset. Om man läser samtida franska tidningar så kan man se efter mordet på Gustav III hur det här beskrivs då som ett tyrannmord, och att man då i Sverige har gjort upp med den här enväldiga kungamakten. Den som efterträder Gustav III på tronen är hans son, Gustav IV Adolf. Han är bara i yngre tonåren när hans far mördas. Men efter bara några år med förmyndare tar han över kronan.
betydligt tidigare än han själv eller någon annan hade räknat med. Den oerfarna kungen har efter sin fars statskupper varken stöd hos vare sig rådet eller riksdagen. Han är enväldig kung under en väldigt besvärlig tid i Europas historia. Efter franska revolutionen, det under Napoleonkrigen. Hela Europa är i stort sett i gungning. Så att det här är ju ett komplicerat förhållande för vilken kung som helst att hantera. Problemet för honom är att han är ju inte alls en sån här politisk begåvning som Gustav III var. Gustav III kunde ju liksom balansera grupper och förhandla och var väldigt skicklig i det här. Gustav IV Adolf hade liksom inte den förmågan, utan han försöker istället trycka på liksom så här, nej, jag är enväldig, det är jag som bestämmer. Gustav IV Adolf försöker envist och bestämt hävda sin rätt att själv styra landet. I Europa fortsätter Napoleonkriget att rasa, och det är ett krig där bland annat en av Carl Michael Bellmans söner kommer att dö. Det kriget tycker Gustav IV Adolf att Sverige ska vara med i. Men det beslutet kommer få förödande konsekvenser, både för riket och för kungen själv. Kriget går dåligt och till slut måste Sverige förhandla fred med Ryssland. Och det blir riktigt surt. Sverige blir av med en tredjedel av landets yta, hela Finland. 25% av befolkningen i Sverige tillhör nu ett annat land. Det här fiaskot slutar med en kupp mot Gustav IV Adolf, och han tvingas abdikera. Gustav Adolf blir då landsförvisad. Han framlever sina dagar som kringresande ner i Europa under namnet Överste Gustavsson och lever ett ganska tragiskt liv. Med Gustav IV Adolf avsatt införs en ny regeringsform i Sverige 1809. Och nu inskränks kungens makt igen. Denna gång för gott. Sedan dess har Sverige inte haft några enväldiga kungar. Inte heller några kuppförsök från regenter. Nu blir Gustav III:s bror, Karl, kung. Och som ni hör på namnet så är det slutet på den gustavianska tiden. Nu börjar istället en tid som många anser är början på det Sverige vi lever i idag. Den gustavianska tiden kanske betraktas rätt mycket i ett väldigt rosenskimrande ljus. Och där kan man väl se att Gustav III har lyckats i sin propagandaapparat. Han har, precis som han önskade, ofta blivit ihågkommen för framförallt teater, kultur och opera. Men det finns som sagt en annan bild. Han gör sig till enväldig, inleder slavhandel i Västindien, någonting som varit okänt för Sverige tidigare. Han startar ett olagligt anfallskrig mot Ryssland där det dör, ja, lågt räknat kanske 30 000 soldater, helt i onödan. Så det är liksom den andra bilden av Gustav III. Här ser vi en staty av honom. Den står nedanför slottet i Stockholm. Den föreställer kungen när han återvänder från sitt misslyckade ryska krig. På den här pedestalen så står det då, kung Gustav III, lagstiftare, segervinnare, fredens återskapare. Stämmer det här, det som står på pedestalen? Ja, visst, han stiftar lagar. Och de här lagarna gynnade Stockholms borgerskap, de som har gett pengar till den här skulpturen. Var han segervinnare? Ja, det var han väl inte. Det var många förluster, men han hade en stor seger på slutet. Fredens återställare. Det är verkligen tveksamt, för att det var han som startade kriget. Man skulle kunna skriva ju under istället, krigets skapare. Vad kan vi då, förutom statyn vid slottet, se för spår av den gustavianska tiden idag? Dels byggdes det väldigt mycket slott under gustaviansk tid, och de här vackra byggnaderna finns kvar. Svenska akademin som bildades under hans tid. Och på Sankt Bartholomé heter huvudstaden fortfarande Gustavia.